Lars Frick, Börsveckans egen stjärnanalytiker. Kul att se dig. Du, kul att se dig också, Jesper. Ja, du, Börsveckan, vad skriver ni om? Lite kortfattat. Som vanligt är det lite blandad kombat. Vi är stockpickers, men vi har lite extra fokus på vård- och omsorgsbolag den här veckan. Ja, jag tänkte att vi skulle fördjupa oss lite grann i just de bolag. Vilka bolag är ni skriver om? Då är det Ambea, Attendo och Humana som ju alla är omsorgsbolag, men med lite olika. Vad skulle du säga är den största skillnaden mellan de här tre bolagen? Ja, Humana har ju ett mycket större inslag av individ- och familjeomsorg. Attendo har varit lite kvalitetsledare och där med högst marginaler, men Loran har kommit lite till skam. Och Ambea kanske är lite däremellan då, om man snabbt ska ge någon sorts generell. Och om man tittar då på den här våren som har präglats till nästan 100% av covid-19, min spontana känsla är att ja, vård- och omsorgsbolag borde väl gå bra, tänker jag. Men när jag tittar på kursgrafen så har samtliga de här tre aktierna nämner gått sämre än börsen. Riktigt svagt faktiskt. Hur skulle du säga att de påverkas? De påverkas väldigt tydligt negativt på lite olika sätt. Några bolag, bland annat Ambea, då rapporterar om lite lägre beläggning, att det är lite svårare så att säga att få in nya kunder då, klienter. Men framförallt är det på kostnadssidan. Det handlar om ökade kostnader för skyddsutrustning och ökade personalkostnader. Det här är ju en väldigt personalintensiv bransch. Så att det är en väldigt stor del av totalkostnaderna. Och nu i coronatider, vid minsta misstanke om att någon är sjuk förstås, så måste vederbörande stanna hemma. Så att man har ökade kostnader för sjukersättningar och det blir förstås mer komplicerad schemaläggning och så vidare. Så att det är dyrt nu i coronatider för de här bolagen. Ovanpå det har det också funnits lite andra problem. Attendo har haft problem i Finland som på väg att reformera sin äldreomsorg. Ambea har haft problem i Norge och Humana har väl sluppit de geografiska problemen där man också haft lite pressad. Ja. Så att lite geografiska problem på vissa marknader och högre kostnader helt enkelt som är följd av... Precis, det är högre kostnader i covid. Sen i förlängningen, och det kommer väl in på senare kanske, ja, jag tänkte det så att kan ju det här pendeln svänga tillbaka. Det kan säga att min spontana tanke, och då tänker jag framförallt på de som har exponering mot äldrevården. Det här är ju ett område som har debatterats flitigt av förståeliga skäl under våren med tanke på utvecklingen. Vad kan det här få för konsekvenser för de privata aktörerna? Jag tror och hoppas att det kommer läggas mer resurser inom äldreomsorgen, för krisen har ju exponerat hur sårbar den här gruppen är för i covid-pandemin. Och det går ju förstås att generalisera ytterligare. Det är en riskgrupp med bräcklig hälsa och krisen har ju verkligen visat att vi måste kunna ta hand om den här utsatta gruppen på ett bättre sätt. Jag tror att det finns ett starkt politiskt tryck och också en kanske betalningsvilja hos svenska folket och skattebetalarna som kan tycka att det är värt att lägga mer resurser här. Jag tror det och hoppas det. Och det förlängningen är förstås väldigt bra för de här aktörerna. I Finland till exempel så finns ett förslag om att öka personalintensiteten. Och det handlade ju inte framförallt om covid, utan det här kom ju före pandemin. Men att faktiskt kunna ge anständig vård. För det är ju kanske någonting vi också glömmer bort. Att just nu är vi ett akut skede där det handlar om att se till att våra äldre inte exponeras för covid och dör. Men det fanns ju brister före covid också. Så det tror jag kan bli en generell uppryckning. Och det skulle vara bra för branschen med ökade ersättningar. Även de privata aktörerna. Och om man tittar då på de här tre aktierna sinsemellan. Hur har värderingarna påverkats av det här? Och hur skulle du gradera aktierna sinsemellan? Som du nämnde i början. Kursutvecklingen har ju varit svag. Och det... delvis med rätten då, får man säga, att det har funnits mycket problem. Men vi ser ändå lite turnaround-läge för åtminstone två av de här bolagen då. Ambea, dels så har de haft problem, men det har tagit mycket energi för dem att absorbera ett jätteförvärv. De förvärvade delar av Aleris verksamhet.
Och det är klart, det blir väldigt mycket internt fokus under en period och efter ett stort förvärv. Nu ser det ut som att vi ser stigande lönsamhet, vi ser att man lyckas implementera sina BM-modeller i de förvärvade delarna. Så det gör att man kan se stigande lönsamhet och allt annat lika. Så det behöver inte hända någonting i omvärlden för att marginalerna ska gå upp i MBE. Och det är intressant. Plus att man har tagit mycket omstruktureringskostnader och är på väg mot en vändning i Norge som tidigare var på Sorgeborn. Så MBE är intressant. Humana tycker vi också är intressant. De har en lite bredare verksamhet. Det är LSS, individ- och familjeomsorg, det är äldrevård. Och de är exponerade mot segment som i normalmarknad, hur man nu ska definiera det, växer lite snabbare. Så där ser vi också att det finns potential på lite sikt förstås. Allt är ju lite post-corona. Ja. Det är dessutom en sektor som har väldigt låga multiplar. De ska inte ha höga multiplar, för det här är inte en tillväxtsektor. Men det handlar om ensiffrigt om man tittar på hur rörelsen värderas i relation till rörelseresultat. Det finns en viss balansräkningsproblematik med hög skuldsättning och också ganska mycket såna här IFRS-effekter med leasing. Det handlar om fastigheter exempelvis. Då. Lite balansräkningsrisk, men vi ser ändå bra potential. Så vi skulle ranka om Ambea, Humana, Attendo i den ordningen. Ja, okay. och du nämnde att balansräkningarna kanske inte är superstarka. Mm. Samtidigt så såg vi Ambeas förvärv Aleris börja liksom ticka in. Ja. Förutsättningarna för ytterligare konsolidering i den här branschen. Mm. Vad tror du de är goda. Ja, och framförallt det finns tydliga skalfördelar och utöver de här stora aktörerna. Jag såg en artikel, den hade några år på nacken men ändå från Dagens Samhälle som jag tyckte var intressant. De hade tittat på de 10 största privata vårdgivarna och omsättningen stod i princip still med lite vikande lönsamhet med undantag för de största aktörerna. Det var det tvärtom, att de växte och hade dessutom bättre lönsamhet. Så här ser vi en bransch där det verkligen är bra att vara stor. Så det skapar ju tryck för de här stora att fortsätta expandera. Dels organiskt med att öppna nya vårdplatser. Men också att förvärva mindre aktörer. Så här ser vi fortsatt strukturpotential. Och återkomma till balansräkningen. Det är ju ändå stabila kassaflöden. Mm. Så även om det okulärt ser ut som, eller är, bitvis hög belåning. Så är det också verksamheter där man har goda kassaflöden. Som man kan så att säga, hantera skuldsättningarna. Ja. Så det är intressant. Så det är inte dumt. Så det här är nog tydlig, ändå kanske lite långsiktig sektorvinnare faktiskt efter den här krisen. Men det var väl spännande. Vilken, ja, eller hur? Var du duktig du är på att formulera det, Lars, tycker jag. Jag försöker. Det dunkelt sagda brukar vara det dunkelt tänkta som en svenska lärare till mig. Det tror jag nämnt förut och kommer aldrig glömma. Inte att underskatta. Du, Lars, tusen tack för att du tog dig tid och så hörs vi igen nästa vecka, eller hur? Det gör vi, Jesper. Så att, tack till dig och tack för dem som tittar på det här. Sköt om det. Tjingeling.